Det här hände i förra avsnittet. Nu ska du få se min hemliga väg, säger lilla Miao. Hemliga väg, det är nog väldigt spännande. Vad månne det för en hemlig väg? Vet du vad det är för en hemlig väg? Vad händer i detta avsnitt? Lilla Miaos hemliga väg visar sig gå under den stora vägen. Där finns ett rör som leder från ena sidan till andra sidan. Ha! Och det är tillräckligt stort så att både lilla Miao och Svante ska få plats i det. Svante håller i sig hårt i lilla Miaos halsband. Det känns då väldigt skrämmande och otäckt där inne i röret. Och ovanför dem så hör han ett dovt muller av bilarna. De kör där på den stora vägen. Det känns då väldigt otäckt. Nej men, vad är där? Nej men, vad är där? I slutet av röret så ser han ett ljus. Nej men, de kommer bara närmare och närmare och närmare ljuset. Men det känns ändå ganska bra att vara tillsammans med lilla Miao. Det känns tryggt. För hon har nog säkert varit här många gånger förut. Så det känns nog väldigt bra. Men till slut så kommer de fram. De kommer ut ur röret. Ha! Vad skönt! Det var nog ganska skrämmande där inne i röret. Lilla Miao stannar. Nu ska vi gå in i skogen. Du är väl inte rädd? Svante ser sig omkring. Va? På den här sidan av röret så finns det ju snö. Marken är helt vit. Vad konstigt. Framför den reser sig massor med höga träd. Där är granar. Där är tallar. Och en annan vit trädstam. Det är nog björk, för det har mamma lärt mig, tänker Svante. Svante har aldrig varit i skogen förut när det är mörkt. Det känns nog lite otäckt. Lite rädd han nog, det måste han nog erkänna. Skogen är samma skog som när det är mörkt, som när det är ljust, säger lilla Miao. Men kanske du kommer att se lite fler djur än vad du är van vid. För det är många djur som tycker om att gå i skogen när det är mörkt. Svante ryser. Tänk om han träffar på en orm. Han har hört att huggormar kan bitas om man trampar på dem. Lilla Miao verkar höra vad Svante tänker. Ormarna sover på vintern. Det är många djur som sover på vintern. Det kallas att de går i ide eller sover vintersömn. Och en del av djuren är vakna. Vi kanske träffar på en hare, eller en ekorre, eller en mus, säger lilla Miao. Svanten rycker till. Men då får du inte äta upp dem. Han vet att katter kan fånga möss ibland och äta upp dem. Nej då, säger lilla Miao. Det lovar jag. Jag tycker ändå bäst om kattmaten jag får där hemma. Vad skönt, tänker Svante. Imorgon kommer nästa avsnitt och då får du se hur det går för Svante och hans vänner.